มันยังเดือดน้ำลายอะไรยังมันมุกก่อนไหมได้เสียได้ บนไหนเลยVad du ser långt då? Over halvparten 200 man. Då får man ju bara det lajla. Vilket hade jag? Så det är ju stenbult att det täcker dig. Va? Som en ombyggning. Kom här. Det är en bort till vad man verkligen kan. Bara en rister. Det är så. Vad gör det? Tar vi det eller? Ja men det är. Tror man gärna ma. Nu då bara lite hiver det på land.
Gillade? Nu håller föräldrarna på det. Du får höra det. Ja. Gå lui med lille. Det var många grejer. Det var mycket. Här är det skickligt brant. Tror jag.